Hej på er och välkomna tillbaka. Jag antar att väntan inte har varit jättelång i alla fall. Vi har kommit fram till nästa del och vi har nu kommit in i kapitel 9.2. Andra halvan av dagen kommer att spenderas i varmt och gosigt sällskap tillsammans med Public Key Infrastructure. Vi ska kika på vad är PKI och vad använder man PKI till. Så, vi tutar igång. I PKI så har vi tre stycken saker. Vi kan kalla det digitala signaturer, det här som vi pratar om idag. Och vad är då digitala signaturer för någonting? Jo, digitala signaturer är helt enkelt en matematisk teknik som vi kan använda oss av för att se till att saker och ting är äkta, har integriteten intakt och non-repudiation och allt det där ser vi till att säkerställa på hjälp av två sätt, och det är kodsignering och det är digitala certifikat. Så digitala signaturer används i de här två situationerna helt enkelt. Vi vill kodsignera eller vi vill sätta digitala certifikat på saker och ting. För att göra allt det här, för det som det problemet så att säga som digitala signaturer ser till att hjälpa till med, är ju att få ordning på autenticitet, integritet och non-repudiation utav saker och ting. Och det är de här tre sakerna som är grundbultarna så att säga i allt vad digitala signaturer heter. Så, om vi börjar från början, kodsignering. Kodsignering använder vi för att verifiera integriteten för till exempel körbara filer och sånt där som vi kan ladda ner ifrån någon webbsite exempelvis. Så laddar vi ner någon signatur eller om vi laddar ner någon typ av körbar fil, så behöver vi då ha koden signerad för att kunna köra det här. Ni har, om ni har testat exempelvis från en Mac, så kan man från en Mac säga att jag litar bara på kod som kommer från Apple, eller jag litar på kod som kommer ifrån Apple plus de här kända programvarutillverkarna, säger Microsoft exempelvis, eller som alternativ 3 som man nu för tiden måste klicka in i kommandotolken för att slå på, jag litar på alla leverantörer av program. Så på det sättet så kan vi då se till att signera och köra kod. Om jag levererar en programvara så vill jag troligen se till att om jag levererar en programvara för say Microsoft, så vill jag att den här ska kunna laddas ner och köras, och då behöver jag liksom berätta för Microsoft att jag finns och mina program är trevliga, så de får använda det att köra helt enkelt. Jag signerar helt enkelt den kod som jag har. Nästa variant, digitala certifikat. Ja, digitala certifikat använder vi för att verifiera systemets identitet, och med hjälp av digitala certifikat så kan vi utbyta exempelvis konfidentiell data och så vidare. Och kodsignering och digitala certifikat är det som är en del av att använda sig av PKI och Public Key Cryptography. Vi kan ju naturligtvis inte använda oss av PKI om vi inte har kodsignering och digitala certifikat på plats så att säga. Så i det här så behöver vi naturligtvis kunna använda oss av saker som symmetrisk kryptering och asymmetrisk kryptering bland annat. Vad det gäller digitala signaturer, eller DSS som man ofta kallar det, en liten förkortning, DSS, Digital Signature Standard. För att använda sig av såna här digitala signaturstandarder så behöver vi, det finns tre stycken kända standarder som man använder oss av. Vi har DSA, Digital Signaturalgoritm, som är en variant. Vi har RSA som är Rivers, Chamier och Alderman, deras algoritm för det här. Eller den lite nyare spelare på banan som är elliptiska kurvor. Kommer inte att prata supermycket om vad elliptiska kurvor är för något faktiskt, men
Bra att ni vet att de finns i alla fall. ECDSA, Elliptical Curve Digital Signature Algorithm. Åh, vilka bökiga ord jag ställs inför idag. ECDSA. Kom ihåg det nu, ECDSA. Vi kommer inte att prata supermycket om digitala signaturer i form av elliptiska kurvor. Så länge vi har den förkortningen på banan så överlever vi. Jag är helt säker på det. Sådär. Kodsignering var det första vi pratade om i alla fall. Digitala signaturerna använder vi ofta för att säkerställa äktheten och integriteten för den kod som vi levererar. Och det är ett bra tillfälle när kodsignering är bra att använda oss av. Exekverbara filer, exempelvis, är ju inslagna i ett, vad ska vi kalla det, ett digitalt signerat kuvert som gör det möjligt för oss som slutanvändare att kunna verifiera signaturen innan vi kör programmet. Och det kan vara en bra grej att när vi laddar ner och vi kör ett program så har vi då fått en stämpel på att det här programmet kommer ifrån den här och den här utvecklaren. Så länge som utvecklaren är en känd utvecklare av operativsystemets tillverkare så att säga, så kan vi då använda digitala signaturer för att få ett litet kvitto på vem det är som vi pratar med helt enkelt. Vem är det som har signerat koden som vi vill köra helt enkelt? Digital signeringskod ger mig som den som vill köra den här koden, den ger mig information om att den här koden, den kommer från en viss specifik tillverkare. Den här koden är giltig. Sen koden lämnade programvarutillverkarna så har den inte ändrats. Och dessutom så kan jag få reda på att den som liksom står som utgivare av den här koden var faktiskt den personen som publicerade. Det här gör att jag får det här non-repudiation av koden. Därför att om jag har en stycke kod och jag har en digital signatur på koden, om jag har använt mig av den här kodsigneringstekniken, så får jag all den här informationen i form av ett, vad ska vi kalla det, som ett digitalt certifikat till exempel på hur den här koden är liksom gjord. Vem är det som står bakom koden? Och jag kan nog få reda på huruvida den här koden är giltig och att den inte har editerats sedan den lämnade programvarutillverkaren och sådana saker. Så det där var kodsignering det. Kommer vi in på nästa grej, digitala signaturer för digitala certifikat. De här känner ni säkerligen till, ett vanligt certifikat som har visst namnunderskrift och så vidare. Om vi tar och tittar lite grann på det där så ser vi några saker som är intressanta här. Vem är det här issued to? Det vill säga, vem är det som det är utfärdat till det här certifikatet? Det kan vi se på certifikatet. Vi kan se datum som det här blev giltigt, alltså vilket datum gäller det här certifikatet ifrån. Sen kanske det är giltigt till en viss tid. Sådana saker, det kan vi också utläsa ur det här certifikatet. Alltså vilken tidsrymd är det som det här certifikatet är giltigt till? Och slutligen i bilden här så har vi en certificate authority, det vill säga en person eller en organisation som står bakom det här certifikatet. Det är certificate authority som, vad ska vi säga, garanterar äktheten av det här certifikatet. De här orden som står på ett vanligt certifikat, issued to och expiry date och certificate authority. Om ni kommer ihåg de orden så har ni vunnit en del i framtiden. För på samma sätt som vi använder de här orden för att prata om, vad ska vi säga, certifikat printade på papper, på samma sätt så använder vi även dem för att prata om digitala certifikat. Häng med så tar vi en liten förklaring på det där.
Framför oss här har vi ett sådant här certifikat som vi pratade om alldeles precis nyss. I det förra exemplet så var certifikatet printat på ett papper. Men nu så har vi då certifikatet utskrivet i form av ett digitalt certifikat. En fil lagrad på datorn helt enkelt. En informationsklump som har utbytts mellan den som har skrivit kod och den som ska köra kod. Så precis samma sak gäller här. De här digitala certifikaten gör det möjligare för användare och hostar organisationer i stort och på helt enkelt ett säkert sätt kunna utbyta information över internet. Vi kan använda internet för att skicka de här certifikaterna fram och tillbaka på samma sätt som att vi använder en stackars lärare för att skicka certifikat i pappersform till studenter som har klarat av kurser och skapat sig lite certifikat på vägen så att säga. Mer specifikt så använder vi sådana här digitala certifikat för att kunna verifiera användare som skickar meddelanden och kunna verifiera vem det är som har skickat meddelanden. Att kunna se att de utger sig för att vara den person som de faktiskt är. Vi kan också använda de här digitala certifikaten för att kunna ge mottagaren möjlighet till konfidentialitet genom att kryptera svararna som de här skickar, så kan vi då se till att konfidentialiteten hålls intakt också. Om vi drar oss till minne en minut eller två tillbaka i tiden när vi såg det här utprintade certifikatet och så la vi märke till att det fanns lite saker på det här certifikatet. Precis samma saker finns det i ett digitalt certifikat. Issued to, ja här ser vi vem det här certifikatet är utfärdat till. Vi ser Certificate Authority, det vill säga vem är det som är organisationen bakom äktheten i det här. Och vi kan också se Expiry Date, alltså under vilken tidsrymd är det här giltigt helt sonika. Så på samma sätt som vi kan med ett papperscertifikat, IRL, liksom bestämma vem som är... Vem det här är utfärdat till och vem som det är giltigt för och vilken tidsrymd det gäller. På samma sätt som vi kan göra det med ett papper, på samma sätt så kan vi göra det även med ett digitalt certifikat som faktiskt inte är så mycket mer än just en fil på en dator eller en informationsklump som har skickats över internet. Nu har vi fått i alla fall en liten intro till vad vi kan använda PKI till och... Kodsignering och digitala signaturer är två stycken grundbultar i att få PKI att funka. Vi tänkte vi skulle ta och snacka lite mer om PKI om en liten stund. Dags för kaffe. Tjoho! Hej på ses. Ses strax. Hej då!